Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt TIFF Simulator på min kanal. Och idag ska vi då som sagt fortsätta här vid. Eller fortsätta och så fortsätta. Jag tänkte att vi ska levla upp som så här. Men hallå. Alltså. För vi behövde ju pengar för att då kunna, vad heter det? För att kunna då, för att kunna, köpa det vi ska och så att vi då går upp i, kom igen. Så, tack. Level. Där sitter någon. En telefon. Man tackar. Ingenting där. En hårfisk. Så vi tar väl och då, ja, typ rensar nedervåningen här då. Hade jag tänkt. Vänta, vi hade väl en målning här med. Jag är inte alls så här nervös eller något sånt. Jag är rädd att någon ska upptäcka mig. Och en kamera. Här var fanns inget. Där är något. Vänta, va? Detta var inte vad jag hade planerat. Jag är inte här. Jag existerar inte. Kom igen. Kan den också försvinna så blir jag glad. För. Bra. Help! För satan. Nej, vi gör så här. Kofot. In. Att det alltid ska vara ett helsike att ta sig in alltså. Vi behövde typ, vad var det? 1200 eller vad det var har jag för mig. Jag för mig jag sa något sånt i alla fall. Så. Vad ska han? Det var därför han stod fast. Bara de inte kommer hit och undersöker. För då är vi rätt körda. Så, är bilen?
Den står kvar här. Ja, bra. Det var då två. Så kan vi ta den tavlan som ligger där. Behöver vi väl typ få in lite pengar i alla fall. Vänta. Varför lägger vi den där så? Nämen. Så. Nej! Ja, den ger 10 gånger. Men, har jag sagt att den ska in igen eller? Den ger 10. 10 liter, 10. Åh. Ja. Så då. De har alltså inte fixat den puggen, eller vad man nu ska säga, än. Att det bara går att lasta upp till 2 grejer i bilen. Det var lite synd. Så. Wave. Klaus, New Hind, available. Går vi in här. Black Bay. Nothing. Car park. Nothing. Electronic. Bam. Vad har vi där? Mikro. Router. Kitchen. Nothing. Där är inget. Och där är inget. Okej. Okay. Då tar vi och åker till. Vad heter det? Det heter så mycket som. SpongeBob. Welcome back. Oh, jäklar, bra betalt. Så. 1300 spänn då. Och vi är uppe i level 6. Eller? Ja, 7 till med noise. Den va? Var det? Vi skulle climb vines. Jajamän. Ja. Vad har vi här? Vad har vi här? More item inte spotted. Ja. Då har vi en kvar. Och där är då. Ja. Vi talar den. Så. Och nu åker vi då. Hem igen och köper då vad heter de där Klimberg Loves 1200 spänn. Då har vi Mini Electron där. Nu ska vi se vilken. Har vi? 13. Till no on home 9 am till 2 pm. 9 am. Så vi tar då 8 am. 8 am. Så exit. Så. Dit. För vi ska dit och sabotera en toalett. Så. Nu är hon 8:48. Va? Oj. Hej. 113 sa vi. Jag tror det är ni hitåt någonstans. Ja. Natolv. Ingenting vi ska göra. Va? Mm.
Ska vi se här. Jajamän. Och vi öppnar den. Nej. Vad är det jag ser? En mikro. Det är precis vad vi behöver för... 9. Bra. Hejdå. Där. Nu kan vi då förhoppningsvis ta oss in. Mm. Där är nyckeln in. Så. Nothing. Cash. Ännu mer pengar. Är denna old? Jajamensan. Skitbra. Vänta, stäng den. Öppna den. Öppna. Inventory full. Vänta. Varför ligger det pengar i en garderob? Kom igen. Så. Där har vi pengar. Vem? Nej men, öppna. Nej. Vad har vi här? Är något bra? Där, dusch. Där. Där har vi en. Den kan vi ta också med oss. Vänta. Fan. Dit ska vi. Så. Det var ju därför jag tog mig in från första början liksom. Nämen. Men vad fasen var grejen ni ska ha i vägen? Router. Items. Red face. Har vi något annat vi kan droppa där? Old loot. De kan vi kanske droppa. Så. Jaha. Jemensan. Och sen. Fem deslight. Small TV. Oh shit. Vi
slänga den där så länge. Ta tvn. Nu kommer du väl... Just tänka att han kommer... Så. Ja, det var... Så. Det var den. Pam-pam-pam. Inget misstänksamt alls här. Jag bara går förbi. Det gäller dig med. Hej, hej. Jag håller på att flytta till mitt andra hem. Vad som ni vet. Not me. Ja. Sös. Nu kör vi hem. Så, home. Och sen... Princeton. Ooh, nice. Hey, you know what else ain't broke? Is Greenview 104's windshield. A car... window. Okej. Okay. Där kunde vi inte sälja något car. Router. Kitchen. Nothing. Auto. Old. Vänta. A car window. 9. Sova. Jag för... men jag sa typ 9 år eller något sånt. Men låt mig lägga mig. Så alltså, då lägger vi oss 8 AM sleep. Notes 113. 9 AM. För de... Vänta, vi åker först och säljer detta. Welcome back. Sälj, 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 sälj. Så. Har vi en jäkla massa pengar igen. Det är bra. Så. Vänta. Tog inte jag 9? Va? Jag tog väl för guds skull 9. 8. Så. Ja, det kanske var jag som var lite för snabb. Så först tar vi då. Hämta mikron. I 100... Vad fan är det? 113 solva. Jag för mig. För vi behöver den för att kunna... Så. Skitbra. Han är lite bucklig fram. Vi öppnar den för säkerhets skull. Jaha, hon är inte helt... Hon är inte prickad. Där står mikro. Och du går någon jäkla gång eller? Ja, nu. Bra. Så. För då, om det är rätt så ska jag kunna ta mig in via
framdörren nu, för jag har front door key. Jajamän. Hej hej. Hej då. Dun, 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 dun. Hallå, till med pengar ju. Något annat skoj här. Och den är vi klara här. Då ska vi till 104 som då ligger den här 605. Ja, det bör vara där uppe tycker jag. Annars vet jag inte. Så vi försöker ja, oj, det var inte redigt meningen. 103. Mm. 104. Ajeman. Som vi. Tut. Så. Vänta. Så kan vi inte ställa oss. Då kommer polisen komma. Så. Det är ingen hemma nu va? Sen. Jag har ingen aning om det är folk här eller inte. Åh, hej! En radio. En får vi inte ta tydligen för... Nämen. Så. Då lägger vi oss här så länge. Jag tänkte att vi... Story break. Jag tänkte att vi bara tar och... ta sönder fönstret på bilen. Och sen avsluta för idag nämligen. Om nu polisen kan försvinna vill säga. Den andra femma. Där. Nu är det bara eftersökning på mig. Och där. Nej. Kom igen då. Försvinn. Så att vi... Kommer jag in här? Hej. Enda sättet är upp i det där. Vad heter det? Uppifrån. Skämtar du med mig? Går jag ut dit? Där det är rött om man säger. Så där polisen kommer. Så. Åh hej. Jag misstänkte alls. Jag var ute på joggingtur. Så. Så. Fan. Fick jag inte ner han givetvis. Så därför måste vi vänta till han. Att bra han går åt andra hållet. Så. Tjuff. Det var bra långt då. Nu. Ska vi då bara. Pengar. Tacka. Da, vi stänger den. Nej. Öppnade man porten nu igen då? Där. Mm. Så.
Så. Då har vi klarat det vi skulle klara. Det är ju så att vi skulle klara utom att bilen ser ut som kommer hjälpa mig att dö. Fast den annan femma som sagt. Så. Och. Si. Stolle Lockpick level 3. Ja. Det ska. Jag ska bara kolla om det finns någonting vi kan. Head. Aha. Kitchen. Så. Vi skulle lära oss. Det var Lockpick level 3. Mm. Och sen. Greenview 108 spends way too much time in front of the TV. Be a good neighbor and help him out. Story break or steal TV från 108. Okej. Men först. Ja. Men först åker vi och säljer lite skit här tycker jag. Innan vi avslutar. Welcome back. Welcome back. Annars, så då. Då har vi 2000 spann. Och sen då. Åker vi hem. Och så köper vi då den lockpicken. Så. Och sen går vi till main dish. Request aspirations level 2. Okej. Vilken är det? Är det den? Nej. Det är den va? Ja. Den låser vi inte upp för en level 9 ändå. Så. Men nani. Nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bara att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi i övermorgon i något helt annat på min kanal, så ni får alltså bara slänga alla. Vänta, vad är detta? Okej, okay, och detta. Okej, okay, det var den.